du säga gammalt på gången. Skit också. Jag heter Jesper Norén, jag är 21 år gammal och jag har skidit sedan jag var 3 år. Skidåkningen är jibbingen specifikt, alltså det är som den freestyle-skidåkning vi håller på med. Så har vi en väldigt speciell gemenskap som folk vill tillhöra. För vi har en egen klädstil, vi har en egen musikstil, vi har ett eget språk. Och vi har egna så här, ett eget mode nästan, eller så här, en bild av vad man vill vara. Den är en gemensam bild som alla som åker skidor delar, tror jag. Och så strävar alla för att vara den bilden så mycket de kan. Och det är ganska häftigt, tycker jag, att alla... jag kan gå på stan och säga att han är skidåkare. Och han är skidåkare. För man ser det på dem, hur de klär sig, hur de går, hur de pratar. Att det är alla vill tillhöra gemenskapen. För att man vill vara en del av den här gruppen skidåkare och leva den här friare livsstilen som vi lever. Man blir glad, man blir taggad, man vill bara nöta nya grejer, träna upp stilen igen. Fresh! Ja, fast det bara har gått ett par månader så känns det som att det har gått en evighet. Jag försöker fixa bara för dagen när smaken kuddar så. Börja under dem men fortsätter att rulla på. Blå gubben under de unga, de tunga undangår. Finner buggar i systemet, problemet jag börjar få. Lärde mig att hassla, få tid imorgon och hassla. På sena kvällar i källan, de såg mig alltid hassla. För storebroden gjorde det, och om du inte tror på det så gjorde även lillebroder det, vi alla hassla. Hey, jag har en gåva här, jag är en sådan själ. Jag har en låga här, ser du då förmågan här. Jag tänker dra om du inte ger mig någon skäl. Men har det bra, men jag hoppas att ni får det här, här, här. För här gäller det att skaffa jobb. Men om du inte skaffar något, kanske bäst att hassla på. Ja, du fattar vad jag menar. Låt oss haffa dessa sena brorsan, hej, hej. Första dagen är alltid väldigt spännande. Fantiserar hela tiden om trick och sånt. Det är typ det enda jag gör då. Jag ser att kommer ihåg att skidorna funkar. Jag är alltid jättenojig och glömmer pjäxorna första dagen. Och glömmer skidorna typ, när man åker till backen och så här, för att man inte har rutinen inne. Och sen så är jag alltid väldigt förväntansfull att det ska bli jättekul att åka skidor igen. Om det var lika kul som man minns det. Och det brukar det vara. Bra i ryggen, det är nog den mesta, största förhoppningen jag har. Att kunna hoppa stora hopp och så, utan att det gör ont. Och sen köra en del tävlingar också. Och hoppas på att jag kommer bra i dem. Men jag är samtidigt lite nojig också första dagen. Att jag ska vara så här, att jag ska skada mig. Typ att man vet att man inte är så vältränad som man borde i benen. Och ryggmusklerna kanske inte riktigt finns där. Och det tar på kroppen att hoppa och köra på rails och sånt som vi gör. Och det krävs lite kroppskontroll. Och den brukar försvinna under sommaren när man inte åker skidor. Men ofta, eller mest, så är det jäkligt spännande och kul bara att få ta på sig skidor och köra igen. Oskar Wester heter jag. Och jag är 16 år gammal och kommer från Stockholm. It's five, it's real fast, man. Go ahead and fire. Hey, I got this dude on this track named Cans. You know, it's really an honor to have him on here, cause he just spits fire, man. For real. I hit the stage after I inhale haze. Tighten it around my clique, no one can infiltrate. Still upstate, the land of the great and the city of hate. Without a pot to piss in, I still ate off my plate. Kept my hands in my pocket, my eyes on my wallet. That thing with mini rockets for dudes that think they brolic. I live on the road, but I stay in my notebook. They say I'm spitting crack, so I came to deliver coke cook. Laughing at the amateurs, posing for the camera. Red light, come on, I'm still Dwayne Canada. AKA Cans, BKA get your ass kicked. I'm a starving artist, but I'm eating off my last hit. No name bastards want me to fill their caskets. Actors rapping, thinking it can't happen, but it can. I hope you understand, whatever the pen can't fix, my hands can. Whenever
whenever I get away, they try to pull me back in. Whenever I get away, they try to pull me back in. Whenever I get away, they try to pull me back in. Whenever I get away, they try to pull me back in. You know what I mean? This don't apply to everybody, you know what I mean? Just a clown. You know what I mean? This don't apply to everybody, you know what I mean? Just a clown ass rappers, you gotta use your name to get fame. Som gör sjuka tricks och tänker så här, ja, ah, det var rätt coolt. Kanske jag också gör det liksom. Nästa år är att jag ska ha jäkligt kul och försöka hitta ett bra, att hinna göra allt som jag vill. För ofta innan vintern så säger jag att det här är det jag ska göra, och sen så går vintern och efteråt så kommer man på att jag inte alls gjort allt jag ville. Jag har ju missat alla de här grejerna för att man inte har planerat. Man bara åker skidor och så tiden går så fort när man har roligt. Jag heter Max Joners. Jag är 13 år och åkt skidor sedan jag var 2-3 år. Bye.
lång fråga. Jag vet inte vad jag ska säga på den. Jag vill ta skidåkningen ifrån tripplar. Eller jag vill ta ifrån tripplar från skidåkningen. Ta bort dem. Ja, en gång till. Jag vill ta ifrån tripplar från skidåkningen. Och att alla bara ska köra på skor. Yes, ey, yeah. Hade någon sagt att mitt liv skulle bli vad det är idag för några år sedan. Jag kan medge att det knappt hade trott det. Känns som att över en natt hade vi gjort det. Vi lämnade vår vardag, lämnade det liv vi levde. Började klara när vi såg ett sken. Mammas dröm blev en verklighet och kunde ta på hus med ett rött staket och lite bakgård vi ler. Det känns som ett tag har det hänt en del. Är glad över hur vi mått en tid. Syra kammaren med MBG'n. Du gör mig stolt, det fint. Men du är värd mer än toppbetyg. Så du vet, jag ser en del av förändras från då till nu. Och jag ser våra föräldrar och gråter. Och förlåt dig Gud, för det började vända. Vi såg det på sig slut. Det här är vackert. Det här är vackert. Det här är vackert. Om du visste hur de såg på mig. Ja, de trodde inte mycket om du frågar mig. Bara en vanlig grabb som hängde där i orten. Hängde där i porten, kan du låna mig? Lite para, lite flos. I flarran har vi boost. Hade typ nada, ingen annan än min bror. En penna i min fick.